Oj, vad du gör fint. Jag tänkte lite blommor, kan du vara trevligt? Ja, hej. Hej. Hur mår du? Jo då, ganska bra. Det är spännande dag. Ja. Har du tid att sitta ner en stund? Ja, lite grann. Och då har du mycket kvar att förbereda. Du har ju ändå hunnit klippa gräsmattan och baka kakor och plocka blommor och allt. Jag har väl lite att fixa in i huset. Ja. När senast hade du herrbesök på gården? Jag menar i den meningen att det är någon som är här för att han är intresserad av dig. Ja, det var ju ett bra tag sedan. Det kommer jag knappt ihåg när det var. Hur känns det att de ska komma hit då? Det är bra män som kommer hit. Det känns lite konstigt. Det är ju inte så ofta det händer som sagt. Så man, jag vet inte riktigt hur det känns. Lite konstigt bara. Ja, du vet inte hur det känns det. Jag vet inte riktigt vad kärlek är. Vi får väl se om jag kommer på det nu. Eller senare kanske. Är du nervös på något vis? Eller känns det roligt? Eller känns det mer så här, men gud, hur ska det här bli? Vad ska jag göra med dem? Nej, det känns lite nervöst. Att man ska hitta på roliga saker som man har roligt tillsammans. Och så. Men jag tänker att du inte behöver tänka så mycket på det. Alltså, de är ju här på samma villkor på något vis. Tillsammans ska ni ha roligt. Du behöver inte alls hitta på allting och sådär. Nej, jag tänkte det. Vi kan ju hjälpas åt att hitta på lite saker. Jag kan ju visa lite vad som händer här på gården och så kanske de får någon idé vad vi kan göra för något roligt. Ja. När vi skildes åt sist där på Sundbyholms slott, då sa du åt dem att de skulle ha med sig initiativtagande och gott humör. Ja. Du var lite besviken då på att de inte hade bjudit upp det så. Ja, jag tänkte om jag var ensam tjej och det är sex killar så känns det väl som att någon ska gå fram och bjuda upp. Ja, men här kan det bli dans. Ni kan ju bara plocka ut någon musikanläggning och så svänga runt här på gräsmattan. Nej, det... Va? Jo. Då står ju alla korna och tittar ju. Ja, och vad spelar det för roll? Det är jätteroligt. Det här är sommaren du ska släppa alla dina hämningar, Ann-Katrin, och bara gå loss. Gör det du vill och njut av det. Ja, vi får prova. Ja. Det bästa som kan hända nu när killarna kommer till gården är att de börjar prata lite mer och se till att vi får roligt här så att man kan lära känna varandra lite bättre. Det kommer att bli skitbra. Jag tar en kaka också. Ja, varsågod.